11, uppgift 11, vad säger den? År 2009 anmäldes 1,4 miljoner brott i Sverige. Av dem var cirka 24 000 bilstölder. Hur stor andel av brotten var bilstölder? Ska titta på A. A här. Nej. Så tar vi andelen. Är lika med delen av det hela. Vad är delen? Jo, bilstölder är delen. 24 000. Och hela är 1,4 miljoner. Vill ni svara på något sätt att det blir lättare för er, så 24 000 dividerat med 1,4 multiplicerat med miljoner pratar vi om, så har vi miljoner. Så om vi tar bort tusen där nu då, så har vi 24 dividerat med 1,4 multiplicerat med 1000. Så 24 dividerat med 1400 egentligen den där. Så får vi 0,0171 multiplicerar vi det med 100%, så får vi andelen som är 17,1%. Eller nej, inte 17, 1,71 menade jag. 1,71. Flyttar man kommatecken två gånger till höger. Så 1,71%. B. Säger B då. Antalet bilstölder hade minskat med cirka 4200 jämfört med året innan. Året nu, alltså året nu är 2009 och året innan är 2008. 2009 anmäldes 24 000, men den har minskat till och med 4000. Vad är 4200? Så hur stor var det i 2008? Så kan vi göra så här. 24 000 adderat med 4200. Vad blir det då? 28 200. Nu kan vi göra förändringen. Blir det skillnaden, alltså 4200 dividerat med det gamla värdet, 28 200. Då fick vi 42 000. Nej, 4200 dividerat med 28 200. Då får vi 0,149. Multiplicerar vi det med 100%, så får vi 14,9% eller 15% kanske. Det säger redan facit då, 15%.